Hej, hej. Hej, hej. Välkommen till Idol. Tack så mycket. Berätta lite om dig själv. Jag heter Joakim. Jag är 24 år från Malmö. Sysslar med musik på fritiden. Okej, vad ska du sjunga för oss? Jag tänkte sjunga en cover på Rihanna Stay. Ja, oh, nice. Ja. Yeah. All along there was a fever. My cold sweetheart headed believer. I threw my hands in the air, tell me, show me something. She said, if you dare come a little closer. Round and around and around and around we go. Tell me now, tell me now, tell me now, tell me now, you know. Not really sure how to feel about it. Something in the way you move makes me feel like I can't live without you. It takes me all the way. I want you to stay. I want you to stay. I want you to stay. Lovely. Tack så mycket. Lovely, lovely, lovely. I all sin enkelhet och all sin storhet. Det är så pass starkt att jag ger dig mitt ja. Mitt ja har du med stora bokstäver. Tack så jättemycket. Så artisteriet, det lyser inte igenom. Och det är ju helheten jag vill ha. Såklart. Mm. Så det blir nej för mig. Okej, tack ändå. Ja, visst blundar du. Men jag tycker att du blundade med en innerlighet som gjorde att man drogs till dig. Inte att du stängde ute mig, utan jag drogs till dig. Så jag är helt enig med Anders här. Jag kan bara säga amen, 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 amen. Och ja, och fantastiskt. Tack som fan. Mm. Så vi kommer synas i Stockholm. Okej. Okay. Ja. Och hon säger att det är ingen sångtävling. Men Chris Clafford vann ju. Ja. Han sjunger ju. Okay. Ja, nej, ska man, vi ses på slutaudition. Tacka eller någonting. Nej, det är bara ta och njut nu. Tack så mycket. Tack för sen. Hej. Hej.